I den här lektionen så tänkte jag gå igenom hur en additionsreaktion går till. Och som exempel så tar jag reaktionen mellan eten och vatten för att bilda etanol. Vi behöver alltså eten som ser ut på det här viset. Två stycken kol. Och totalt fyra stycken väten. Och en dubbelbindning mellan de båda kolerna. För att det totalt sett ska bli fyra bindningar till varje kol. Det här ämnet heter alltså eten, slutar på en. Och det indikerar att det är en dubbelbindning jämfört med etan som har en enkelbindning och istället flera väten. Eten ska reagera med vatten. Vatten ritar vi på det här viset. Ett syre och två stycken väten. Och syret har ju sex egna elektroner. Så en, två, tre, fyra, fem, sex. Så att syret har även elektroner som inte ingår i någon bindning utan är fria elektroner. För att de här ska kunna reagera med varandra så behöver vi en katalysator. Och katalysatorn är en stark syra. Det som kännetecknar syror är att de avger protoner. Protoner är samma sak som vätejoner, alltså H+. Det här är liksom äktenskapsförmedlaren mellan eten och vatten för att de ska kunna attrahera varandra och skapa etanol. Och en viktig faktor för att det här också ska kunna ske, det är den här dubbelbindningen. Man kan säga att dubbelbindningar är reaktiva. Så alkener är reaktiva, mycket mer reaktiva än alkaner. Och varför då? Kortfattat kan man säga så här att en enkelbindning består av två stycken elektroner som ligger mellan de båda atomkärnorna. Då har jag atomkärnor här och där. Två stycken elektroner. Så är minusladdade båda två. Så känner av de positiva kärnorna och ligger mellan här och hålls på plats. De har väldigt lite energi för att de hålls på plats mellan atomkärnorna. Det gör att de inte gärna reagerar med andra ämnen utifrån. Det andra elektronparet i en dubbelbindning ritar man ofta så här. Vilket visar felaktigt att elektronen ligger också mellan de båda atomkärnorna. I verkligheten så ligger de inte mellan atomkärnorna utan de snarare pendlar vid sidan av atomkärnorna. Och kortfattat så innebär det att de är mycket mer fria, de hålls inte samman av atomkärnorna och de kan mycket lättare reagera med andra ämnen. Så att det här andra elektronparet har mycket energi, reagerar lätt med andra ämnen. Elektroner är negativa, därför uppstår en attraktion mellan protonen från syran och elektronerna i dubbelbindningen. De där kommer vrida sig och vi kommer få en bindning till protonen. Den här enkelbindningen, den här bindningen kvarstår. Den där bindningen som satt där vrides alltså så att du får en bindning här mellan. De här vill ju hålla maximalt avstånd från varandra. Elektronerna repellerar varandra. Så att de här kommer förflytta sig. Och lägga sig på så långt avstånd som möjligt från varandra. Vilket är ungefär 109,5 grader. I verkligheten, vilket inte syns på den här bilden. Det ser ut som att det är 90 grader. Men det går vi inte in på nu. Nu har protonen, den starka syran, brutit en gammal bindning och aktiverat eten. Eftersom det här kolet nu är positivt laddat. Och varför då? Jo, elektronen har försvunnit härifrån.
Vilket innebär att det här kolet har en, två, tre egna elektroner. Det normala är ju fyra egna elektroner. Det har alltså försvunnit en elektron dit. Därför har vi fått ett positivt kol här. Organiska föreningar med positiva kolatomer kallas för karbokationer. Och de är väldigt viktiga i kemiska reaktioner med organiska ämnen. De är ofta mellansteg i kemiska reaktioner. Tack vare att kolet blir positivt laddat så kan det uppstå en attraktion med vattenmolekylen. Som vi känner till så är vattenmolekyler dipoler. Det betyder att vi har en negativ ände och en positiv ände. De båda vätena är positivt laddade, syret är negativt. På grund av att syret drar till sig bindningselektronerna. Syret är elektronegativt, drar åt sig elektronerna, blir negativt laddat. Då uppstår kärlek här emellan. Kolet, syret attraherar varandra. Det skapas en bindning. Bindningen kommer bli att två av de här elektronerna kommer lägga sig och skapa en bindning. Det vi gör är att vi flyttar vattenmolekylen närmare. Så ritar vi här. Och så hade vi två fria elektronpar, men två elektroner har ju skapat en bindning till kolet. Kolet är inte längre positivt, för nu har den ju fått tillbaka sin elektron. Sen kommer elektronerna repellera varandra. Så att de här kommer in ta största möjliga avstånd från varandra. 109,5 grader. Det som sker nu är, om vi tittar på syre, hur många egna elektroner har syre? 1, 2, 3, 4, 5 stycken. Syret offrar ju en elektron för att skapa en bindning till kolet. Syret har alltså en elektron mindre än i normaltillståndet, vilket innebär att syret nu blir positivt laddat. I vanliga fall är syret väldigt bra på att dra till sig elektroner. När syret är positivt så är det ännu bättre på att dra till sig elektroner. Vilket innebär att syret kommer dra åt sig elektroner från ett av vätena. Syret kommer dra fullständigt i elektronerna. Atomkärnan i det här vätet kommer inte längre kunna känna av elektronerna för avståndet blir så långt. Och då blir det alltså ingen bindning utan då kommer den släppa. Så den försvinner. Och då ser vi att katalysatorn, syran, har alltså återbildats. Protonen har återgått. Och det är det som kännetecknar katalysatorer. De bryter gamla bindningar, påskyndar kemiska reaktionen och återbildas. Och det är precis det vi har sett här i den här reaktionen. Vi kan ta bort den. Elektronerna kommer repellera varandra. Så att vi får största möjliga avstånd. Nu räknar vi elektronerna hos syret. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det betyder att syret har återgått till sin normala fas. Den har 6 stycken egna elektroner. Och nu kan vi titta vilken förening har bildats. 2 stycken kol, bara enkelbindningar. En OH-grupp. Vilket indikerar att det är en alkohol som har bildats. 2 kol visar att det är etan. Och eftersom det är OH-grupp så blir det alltså etanol. Additionsreaktion betyder att vi tillför ett ämne, en molekyl eller en atom eller något liknande till en organisk förening utan att någonting försvinner. Det enda som har skett är att elektronerna som var här bytte plats. Men inget väte, inget kol, ingenting har försvunnit från föreningen. Utan det är bara någonting som har tillkommit. Så
Så etens reaktion med vatten för att bilda etanol är ett jättebra exempel på syrakatalyserad additionsreaktion.